Hej, jag heter Jimmy och är produktansvarig för New Tech Stage. Grupprum i New Tech Stage fungerar så här. En workshopledare kan skapa så många grupprum som man vill innan workshopen startar. Under själva sessioner kommunicerar man ut via en slide på boarden eller i chatten dit folk ska gå. Deltagaren lägger sedan in länken i en ny flik i webbläsaren. Och det är allt. Och ja, du kan naturligtvis gå ut och kolla hur deltagarna har det i varje grupprum. Så det här betyder i praktiken att du kan hantera grupprum på lite olika sätt. Du kan i förväg välja antalet grupprum och gruppsammansättningen. Eller så bestämmer du dig på plats hur deltagarna ska delas upp för att du kanske inte vet vem som dyker upp. Men du kanske också vill låta deltagarna själv bestämma grupprum baserat på ämne eller något annat. Lycka till på din nästa online-workshop!